That's right. Well, I hope you have a wonderful Christmas. Well, yeah, I hope you guys have a wonderful Christmas as well. Merry Christmas, and let's go, Brandon. Let's go, Brandon. I agree. Hey. Ja, kära vän. Julhelgen är över. Mellandagarna tar vid. Vi är på upploppet på 2021. Det är dramatik av en omfattning vi aldrig någonsin har varit i närheten av på den här planetens geopolitiska horisont. Mina vänner, vi skriver den 27 i 12 2021. Det är en ny vecka, den sista på det här året. Och det är dags för ett måndagsmys. Ja, det är ju fantastiskt, det måste man ju säga ändå alltså. Ja, det är mycket saker som är speciella. Det kommer liksom på något vis till vägs ände. Och det konvergerar. Vi kan alla se det. Vi kan se hur de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna helt plötsligt får byta både takt och ton. Ja, spela en annan melodi helt enkelt. Det verkar som att de är pressade på något vis. Det verkar precis som att någon har satt någon form av press på dem där. Någon form av stackel eller så. De har inte välja längre på samma sätt. De säger saker som de aldrig skulle ha sagt tidigare. Mm. Hur kan det vara egentligen? Kan det vara planerat? Kan det vara så att man från den sida som motverkar den djupa staten globalt har förstått sig på de här mekanismerna? Kan det vara så att man från den sidan som bekämpar den djupa staten har förstått att man måste kontrollera de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna också och låta dem gräva sina egna gravar för att själv hoppa där i? Ja. Kan det vara så? Det här med techjättarna. Det är massa snack om licenser nu här. Vem är det som alla betalar licenser till? Så gnäller man på techjättarna att de utnyttjar sin monopolställning. Vad den som gör som sitter ovanför i den näringskedjan gör, det talar man fortfarande lite tyst om. Men det kommer nog. Det kommer nog. Många känner sig kallade. Men få tycks vara utvalda. Diskussionens lågor och vågor slår in över oss. När det gäller, vad ska vi göra sen? Ja, till att börja med kan vi klara ut ungefär vad som utgör problemet. Vilka fundamenta i sak spelar någon roll? Är det stor idé att diskutera lösningar om man inte har klart för sig vad som utgör problemet? Om det här systemet är problemet så kanske vi ska göra vad? Fortsätta med systemet? Mm. Om det här rättssystemet är vad det handlar om ur ett internationellt perspektiv, ska vi då förlita oss på att det här rättssystemet är faktiskt rätt okej och rätt bra? Och vi har vad vi har, även som Kajsa Varg. Mm. Men här får man nog tänka efter. Partisystemen, är de bra de? Vad är de till för? Mm. I valsystemet, på vallagarna, är de bra? Fungerar det där? Har vi aldrig haft valfusk? Det verkar vara så att valfusk är på tapeten på många håll. Ja, det verkar som att härska genom söndring ligger i pipen nu. Ordentligt. Det går liksom inte att bortse ifrån längre. Och som vanligt, ni ska ha det största av tack. Tack för bidrag och gåvor på Swish och Patreon.
tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni följer telegramtjänsten. Det här går fantastiskt bra. Vi gör det här tillsammans. Och de här olika varianterna på, om vi ska kalla det för vilseledning eller motsvarande, ja, det gör det. Och att man inte tar upp en enda av de frågor i sak som faktiskt spelar en roll från de alternativa mediernas sida här i det här landet, det säger en hel del, vill jag påstå. Det säger en hel del. Alltså, om samhället bara kan utvecklas som individens utvecklas, så är det väl för fan förståelse, medvetet medvetande som ska till hos individen. Vi har pratat om det här med Pareto till leda, tårögd leda för de flesta till och med. Ja. Det finns till och med psykologer som stöder det här. Jag menar, man kan ju stå där och försöka få gemene man, sista man på bollen och springa och rösta på något. Vad hjälper det om man inte har förstått någonting mer? Det är ju så. Den verklighet vi har om vi vill skapa en förändring, det är de här 20%. Uppdelade i två delar, 3 respektive 17%. Det är så det fungerar. Och så har det alltid fungerat. Och det går inte att ändra på. Men det går att göra det här bättre. Det gäller ju att de här 3% inte bara ser till sig själva, som har varit fallet nu. Nu har det också varit, men den är ju nere på ingen procent nu, utan det är väldigt få som blir väldigt rika på väldigt, väldigt många människors bekostnad och lidande. Så är det också. Men man får inte vara så naiv som man håller på så där. Det är inte bra. Faktiskt. Och komma med ursäkter som, ja, men vi vill ju det, men det spelar väl ingen roll om ni vill. Ni gör ju för fan fel. Det där är ingen metod. Bibringa människor någonting som är värt någonting för dem själva istället. Där är bara trams annars. I Norge har man, ja, ska man säga, lite speciell situation. Och där, ja, chefen för Norges underrättelsetjänst har identifierat en ihållande hög nivå av underrättelsehot mot landet. De hävdar att Ryssland tillsammans med Kina utgör de största hoten. Och det här är ju lite speciellt sett ur det geopolitiska perspektivet. Vi har sagt det här om NATO alltså. Och så vitt vi känner till så är fortfarande Norge ett NATO-land. Mm. Men fortfarande så ligger Norge där det ligger. Och det gränsar till Ryssland, häpnadsväckande nog. Mm. Och det kommer man inte runt. Det går svårt att flytta på Norge på det viset annars. Så det kanske man inte klarar av. Det kanske inte fungerar helt enkelt. Och nu flaggar man alltså upp då för att det finns en massa sån här, ja, teknologiska hotbilder i de här sammanhangen då. Framförallt då när det gäller internet. Och så är vi tillbaka igen då. Internet då. Transmissionen, kablarna, servrarna, licenserna. Vem styr vad? Mm. Vem har styrt vad under större delen av förra århundraden? Och för all del den här biten in på det här århundradet också. Mm. Ja, det är lite sådär va? Det är lite sådär. Men hur kommer man åt det här då? Man kanske får ta det inifrån, annars går det inte. Kan det vara så? Det är, ja. De norska teknologiska landvinningarna må ju vara som de är. Men den här typen av utspel från Norges sida nu, de, ja, får nog ses för vad de är. Och de kommer inverka menligt på en del NATO-chefers fortsatta yrkeskarriär. Kanske därför han ska bli riksbankschef i Norge istället, har han tänkt sig. Ja, vi får väl se hur det blir med den saken. Hur som helst då, vidare på det här med termerna eller temat härska genom söndring. Och nu är det ju liksom lite sådär halv dålig stämning då på, ja, den här fronten mellan
USA och Ryssland gällande Ukraina, utåt sett alltså på teatern, så är det så. Och den ryske presidentens talesman Dmitrij Peskov säger att Ryssland ser NATOs expansion till Ukraina, Georgien och Moldavien som en fråga om liv och död. Och det är klart, rent historiskt sett så kan man ju säga att det är ju faktiskt det frågan om. Eftersom det här med att få in de här sakerna på knut, de här konflikterna som alltid uppstår då av någon konstig anledning. Det var ju någonting som redan tsaren emotsatt sig och det grövsta, vilket då ledde fram till den ryska revolutionen, kan man säga då sådär. Och den hade de väl planerat en stund också i och för sig. Men de hade ju hållit på till sen tidigare, redan vid rysk-japanska krig där 1905-1907 och så vidare där. Ja, ni vet föreläsningar och hur det här sitter ihop och hur ni bör fördjupa er i de här frågorna helt enkelt, för det är bärande nu för allting som kommer. Och det räcker alltså inte bara att sitta och trycka på knappar och tro att man ska förstå jättemycket utifrån det. Det kommer inte att hända helt enkelt. Alltså, utan rörelsen i det här, det är det befolkningsmässiga medvetna medvetandets tillväxt. Det är det här handlar om och ingenting annat. Och det ska man ha glasklart för sig nu, tycker jag, i det här. Det får liksom vara färdig fladdrat och svajande och hej och hå liksom. Det där duger inte. Det duger inte. Vi definierar vad som utgör de fundamentala problemen för samhället. Vi ställer upp dem på sakliga grunder, de problemställningarna. Då har vi ett problemformuleringsinitiativ. Då vet vi hur narrativet ska se ut. Vad grejerna ska vi undvika. Det vet vi då. Ja, och då måste vi lösa det på något annat sätt. Och så vidare. Det är liksom poängen. Jaha, och man då kräver från rysk sida alltså att man upphäver beslut om att acceptera Ukraina och Georgien som potentiella kandidater för medlemskap i NATO-alliansen. Och det där är ju liksom lite hårda termer, eller hårda bud kanske vi ska säga. Och det dras liksom till sin spets. Och vad ska man säga i bakändan då, i USA då, så, som liksom är NATO mer eller mindre, utan i USA så är ju liksom NATO ingenting. Mm. Så, men vad säger den amerikanska befolkningen om det här egentligen? Har de egentligen lust att pröjsa för Ukraina och... Jo, det fattar de nog nu. Börjar förstå det nu att det finns en del, så att säga, presidentkandidat eller presidenter i deras land som faktiskt kan tänka sig att göra en och annan insats för att se till att det inte kommer ut andra saker i ljusa verkligheten. Så är det nog faktiskt. Det har de förstått, ja. Mm. Kanske det är fler som har förstått det här. Och kanske det här måste spelas upp på det här viset för att skapa de opinionsbildningsmässiga effekter som krävs för att kunna ta det här vidare. För att nästa del information som kommer i det här moderna krigets informationshanteringsdel ska passa bra och inte skapa en massa kognitiv dissonans. Kan det vara så? Det är så, helt enkelt. Det är inte så mycket att be för, helt enkelt. Och ja, Moskvas mål är att komma överens om säkerhetsgarantier med USA och NATO baserat på ryska förslag, har Rybakov sagt då i det här. Vi kan inte längre skjuta upp. Låt oss ta itu med den här allvarliga frågan här och nu, sa han i en tidningsintervju under måndagen, alltså idag. Och ja... Man väntar fortfarande på svar då angående det här mötet och en bilaterala samtal. Så är det. Och det är lite speciellt, får man säga. Det är ganska dramatiskt. Och Kina och sin sida har då under utveckling en åklagar... Ja, cyborg eller? En åklagardator. Och man som... Man då kan använda för i rättsfall då som anklagande part då. Verkar det egentligen?
spelar känslan någon roll i det här? Visserligen ju rättsväsendet eller justitia ska vara blind och lika behandlande. Men spelar verkligen inte de mänskliga aspekterna någon roll överhuvudtaget? Det måste funnits en människa som har gjort de algoritmerna som ändå inte var Gud. Så måste det väl ändå vara. Och därför finns det en infärgning av ofullkomlighet i allt det här. Hela tiden. Och vem vet, utvecklingen kanske går framåt. Människan kanske blir mer intellektuellt, emotionellt orienterad. Det vill säga förmår förstå sina känslor bättre. Efterhand. Hur ska den utvecklingen förhålla sig till maskinerna i det här? Ska maskinerna lära om då, eller måste alla vara övervakade hela tiden? För att maskinerna ska ha det bästa möjliga beslutsunderlaget. Vad händer om någon individ inte är fullkomlig som Gud och lägger sig i det här systemet? Och påverkar det för att gynna sig själv och sina egna nyttosyften. Vad händer då? Det kan man fundera på faktiskt. Det här är ju inte bara helt självklara grejer. Även om det är rätt så självklart. Så man bör ju fundera igenom det i alla fall för att ha en uppfattning om vad kan det här egentligen innebära för någonting. Vad kan det få för konsekvenser för utveckling för samhället, för efterkommande generationer och så vidare. Bra grej att ta ställning till lite grann då. Jaha, och så var det grindväktardags igen då. Andreas Cervenka i farten. Och ja, vad ska vi säga? Hans briljans ligger i alla fall inte på det moraliska planet så mycket, är helt säkert. Och jag vet inte om det är så mycket övrigt heller att yva sig över. Men det är som sagt, det är öppet mer stacklat nu. Och det gäller ju att äta elefanten i tuggor. Och där fyller väl han en roll då i de här sammanhangen. Och vi har ju förklarat det hur många gånger som helst för hans vidkommande, och på YouTube-klipp och på mailkorrespondens. Och det här snackar vi ju decennier i frågan om det här. Alltså, så det, ja, det är lång tid i alla fall. Och ja, vad ska man säga? Det är sinnessjukt när en bekant i finansbranschen summerade 2021, skriver han då, satte han ord på det som många i kvarteren kring Stockholms bankpalats känner, men inte alltid vågar säga öppet, so far so good då, kan man väl säga. Stockholmsbörsen har i år stigit med 30% och antalet nya bolag har slagit alla rekord. Daytrading med aktier har nått en samhällsspridning och fastighetsbranschen är så het att den håller på att självantända. Det går knappt att öppna en affärstidning utan att hitta ännu ett nystartat förlustföretag som värderas till miljardbelopp. Ja, vad ska man säga? Och det är ju, det här är inte normalt helt enkelt, det konstaterar ju han. Men så hoppar han över det här med skuldmätaren och räntekostnadstillväxten och de här grejerna som är själva grunden i problematiken. Alltså det är anledning till att det valutafinansiella systemet är i det skick som det är. Eller är. Och det här har man naturligtvis vetat om då ända sedan 1931 när BIS infördes, eller man brukar ju från amerikansk sida hävda att den Federal Reserve infördes, men det är inte riktigt fallet, men visst, för den enkla optikens skull så är det nödvändigt för de amerikanerna att hålla sig med det där, precis som det är nödvändigt att inte beröra det här med att, ja, det är liksom skuldmättat systemet och det är haverifärdigt. Det går inte att göra liksom. Det är för mycket skulder och det är för mycket räntekostnader, och det kan man bara lösa på ett enda sätt, och det är inte genom att försöka tillverka mer skulder och mer räntekostnader. Det är ju så. Det vankas skuldavskrivning helt enkelt. Det är bara det som kan lösa det här och ingenting annat. Och sen är det som sagt, är det de där grejerna som är problemet? Ja, då måste lösningen vara att inte ha de där grejerna i systemet. Det tror du vem som helst förstå. Utom tydligen de som efterfrågar lösningar. Det verkar lite för svårt för dem att förstå. Ja, och sen kommer vi till det här med äganderätten. Vi kommer till det här med immaterialrätten och så vidare och så vidare. Och det finns ju inte så många musikanter som tycker liksom att, ja, de vill ju helst ha liksom sina stålar helt enkelt. Men tro mig, det här med immaterialrätten, det är på väg in i en annan verklighet än vad det har varit gällande tidigare. Så är det. Helt säkert, men det tror jag att de flesta av er har märkt faktiskt. Och
Jaha, och räntan kommer ju inte att gå upp naturligtvis. Det är ju, ja, det kommer att bli väldigt, väldigt, väldigt speciellt det här. Dramatiskt spännande är det. Och ja, vad ska vi säga? Vi har någonstans sett då att det här måste hålla i sig. Vi har sett den här covid-19 komma och nu går den. Och förklaringarna är en det ena än det andra. Och vi är som sagt inte så pigga på den virologiska delen av förklarliga skäl. Och som sagt, det här är en medial historia till uteslutande delar. Utan medierna hade det inte ens varit i närheten av vad var möjligt. Det hade inte, nej. Och bara det, hur kan det komma sig? Vad är det man vill visa? Vad har syftet varit? Nu, när Washington Examiner säger att Clinton sitter ihop med Russiagate. Mm. Nu är det hårda fakta istället. Och dessutom kommer det på bred front. Det går aldrig att hålla emot vad som nu kommer. Det finns inte en möjlighet helt enkelt. Och som sagt, vi intecknar barnens framtid och skålar i champagne, skriver Andreas Cervenka. Det är ju lite halvtaffligt eller vad vi ska kalla det för, ur ett upplysningsperspektiv eller ett folkbildningsperspektiv. Det här, det får man ju säga, det får inte säga att det är värdelöst, men i alla fall då, det måste ju ske i delar. Man kan bara äta elefant tuggvis fortfarande, och det går liksom inte att räka på här nu, utan nu vi måste få ihop de här 20%. Och det är lite bråttom sådär, så ja, man får lag efter läge i den meningen. Det kan inte hålla på att stå så här hur länge som helst heller. Så är det också. Folk blir liksom rotlösa då, och det är inte särskilt lyckat. Det måste gå rätt väg, och det måste gå genom att de väljer själva, genom att de förändrar sina ställningstaganden i en tillräckligt stor utsträckning och omfattning för att den här förändringen ska anses ha, eller kunna anses ha ägt rum då. Det är bara så. Det är inte svårare. Och vidare då, i det här myriaderna av nyheter, vi har ju sett då det här med, ja, vattenkraften är ju fantastiskt här, och det visar sig då att en vinstlott då för kommunens ekonomi i Ånge kommun då, ja, innanför Sundsvall då, i västlig riktning då, det är de här Ångefallen då, och då har de högre avkastning på de här grejerna. Men vänta nu här, kommunen, inte det kommunen liksom, inte det kommuninvånarna liksom, ja. Högre avkastning då, högre energi, vem fan är det som betalar de där energipriserna egentligen? Men förstår verkligen inte politikerna sådana här saker? De tror de där pengarna kommer någon annanstans ifrån kanske. Ja, det är den elen vi säljer i Tyskland kanske. Och sen får vi importera el för underskott och brist. Mm. Men det är för bolaget som ska tjäna de här pengarna. Som ändå får betalas av kommunmedborgarna. Det är ingen som tycker att det luktar lite moment 22. Lite haltande, kanske logik i det där. Kanske det, kanske. Man får väl se vad som blir av den här förståelsen. Men det kommer att bli bra, folk kommer fatta det här. Nu handlar det om plånboken, och då är det känsligt. Livet är på spel då. Det viktigaste i livet. Det gäller ju att komma fram till den falska solidaritetens altare någon gång. Ja, där lär de inte misslyckas i alla fall. Det är säkert. Trelleborg, det handlar om strategiska produkter, till exempel ja, industrifordons hjul då, och det visar sig att ja, information kommer inom kort då, och man tänker sig då kanske om det här är en så stor andel då av de här jordbruksfordonen eller tunga industrifordonen som är beroende av de här däcken och såna här grejer. Var det inte en massa snack om att man ska skydda de här företagen från strategiska uppköp och såna grejer? Mm. Det var väl det, va? Men det verkar precis som att det finns andra som har tänkt på de sakerna också. För till, ja, vad ska vi säga? Om vi ska vara lite verklighetsrogna och beskriva det här, så
är det väl ändå en rätt liten familj som det här cirkulerar, eller krets som allt det här cirkulerar kring. Och de har väl inte riktigt gjort så mycket som i allmänhet uppfattas att de har gjort, alltså. Nej, det har de inte gjort. De har nog mer tjänat på det själva. Och det här med att regnar det på Fons och droppar det på Pettersson. Är det verkligen så? Eller tar Fon så mycket den kan kanske? Det kanske är vinstmaximering som driver i botten. Ja. Kanske Fon skiter höger fan i om Pettersson faktiskt inte får något alls. Kunde nog kanske inte spela någon mindre roll än så, va? Eller? Så är det nog faktiskt, ja. Jaha, det kan man ju kanske tänka på, och det är ett utländskt företag som står i begrepp att förvärva det här då, Trelleborg, och det kan man ju, ja, en asiatisk koncern. Vi har ju haft en del i Sverige då, kan vi ta Sverige igen då? Det är ju när det gäller ansvaret och sådär, där, då är det Sverige som kan ta det. För de dåliga saker som svenska bolag har gjort, och det är Sveriges problem. Men vinsterna av företagen. Är det rätt det? Är det rimligt? Är det någonting som är tokigt med det? Det får man ju faktiskt tänka efter på och bedöma om man tycker det. Jaha, och det här med i Somalia då, det är ju lite som det är. Ja, den här svenska premiärministern då som vi har där, och ja, det där är ju lite udda helt enkelt. Han fråntas, den svenska premiärministern i Somalia fråntas inflytande, skriver Omni. Och, ja, jag vet inte. Det är klart att, vad kan det bero på, tro? Det är väl inte så att det är, har utövats något inflytande från något annat håll. Utan, och det har bara varit för Somalias bästa hela tiden, alltid. Och det är ju för övrigt den enda sån här ministern då i andra länder som faktiskt har svenska medborgarskap, såna här grejer. Eller hur? Det är ju det. Det har aldrig hänt förut. Är det någon som ens vågar påstå att han känner till alla? Nej, knappast. Och varför inte då, om man tror? Ja, av en ganska given anledning skulle man kunna säga. Och jaha. Man kan väl säga så här då, president Farmajo anklagar Robel för inblandning i korruption, men Robel anklagar presidenten för att sabotera valprocessen. Farmajo har bland annat fråntagit premiärministern mandatet att organisera val, och som sagt här med svenska val, är det någon grej som är okej? Alltså är det någonting som är bra, tror jag? Eller kan det vara så att det är de mest riggade? Vad sa Margot förresten om folkomröstningar? Vad sa hon till engelsmännen angående Brexit? Man ska inte ha sådana där val om man inte har förberett sig ordentligt. Ja, jag tror inte ens att Margot ville säga det. Nej, det tror jag inte. Jag vågar påstå att det var rätt många som såg direkt, vad helvete. Så pass alltså. Ja. Att det var det, för hade vi fattat för länge sedan, men att det var så pass. Ja, det var mycket. Helt säkert. Men som sagt, vi förlåter er aldrig, som Margot också. Perfekt helt enkelt. Det sa många saker. Och vi har då den här Nobeldonnan i Myanmar då, och hon störtades i samband med militären tog makten genom en kupp den 1 februari. Militären har utan belägg anklagat Suu Kyi och hennes parti för valfusk 2020, skriver man då i Omni. Och som sagt, det blir några kulor till i granen här nu, och det är ju som sagt inte dags att slänga ut granen riktigt än, utan nu ska vi valsa runt här några dygn med runt granen här, och det blir ju lite repetitivt liksom då, och det kommer naturligtvis
att komma tillbaka gång efter annan nu. Vad det här är för någonting och varför. För det ska klarläggas. Det ska bli en optik. Det ska bli en bild. Det ska bli en bild som kan relateras till andra förhållanden i helhetsbilden i det här. Och det gäller att man kan se då över sekvenserna ur varje perspektiv. Och sen de parallella perspektivens roll gentemot varandra när man korstabulerar. Och så vidare. Det är inte så svårt. Det är rätt bra. Och ni är för jävla bäst alltså. Jävla bra. Och jag är så jävla glad för det här med ingresserna ni får till alltså. På delningarna nu. Det är perfekt. Helt perfekt. När ni anstränger sådär. Det blir så jävla bra. Det är helt perfekt. Ni leder ordentligt då. Fantastiskt bra. Fantastiskt bra helt enkelt. Jaha, och globalt närmar vi oss en ny våg då av covid-19 eller elände då i de där sammanhangen. Och frågan är, gör vi det? Eller närmar vi oss någonting annat? Närmar vi oss kanske att det här klingar av? Nu är det bara några dagar kvar så kommer det amerikanska militärvaccinet. Och det kommer ingen kunna gnabba sig mot. Det går liksom inte att stämma den typen av instans på det viset. De är inte imponerade. Faktiskt. De har sin stora resurs att ta fram om. Vid behov. Och just den resursen är ju inte sådär jätteliten då, om vi säger som så. Det är den inte. Det är väl egentligen det enda riktiga försöket som har gjorts under människans historia. Att sätta militär global dominans under en ledning på det viset. I alla fall utåt sett, inte i verkligheten. Ja, den vita handen, den verkställande handen och så vidare. Och den som begår handlingarna. Ja, det här med covid-19 är ju liksom lite halvtråkigt. Och hur det här ska spela ut så det kan vi väl spekulera lite i då. Men vi får nog faktiskt räkna med att covid-19 kommer, eller ja, det kommer att föra med sig en exponering av en massa saker. Och ja, inte minst då läkemedelsbolagens roll i det här och deras vinstmaximeringssyften i förhållande till vad som är det bra för samhället i stort på lång sikt. Det är helt säkert. Helt säkert. En annan grej det kommer visa på då, det är naturligtvis hur olika människor har korrumperat strukturer och organisationer i det här. Det handlar om att exponera den djupa staten. Det är vad det här handlar om. Det handlar alltså, det är väldigt fantasifullt med det. När man, om man nu var så fantasifull då, vi säger det att man har gjort sådär, men då kan man ju, hur utesluter man då att inte de som bekämpar den djupa staten har, så att säga, öronmärkt hela tiden doseringar för korrumperade fotbollsspelare, ja, som håller på med läggmatcher och de här grejerna och deltar i spelet. Politiker, filmstjärnor och så vidare. För det är ju liksom en överrepresentation i det, så att säga, stratat eller det segmentet också. Hur vet man, utesluter man det då? Om man nu är så säker på att det här är dödsmördargiftigt. Mm. Hur kommer man till rätta med allt det här? Ja. Men man får nog räkna med att de som faktiskt har skött den här planeringen har gjort det sedan rätt länge. Vi återkommer till det här med Patrick Byrne och 2006, alltså 7 senatorer. Ansvarsfrihet för i princip allting utom att mörda folk alltså. Mm. 15 lyckas han muta Hillary Clinton. Det innebär ju att de här som har planerat det här innan Patrick Byrne kommer in i bilden, de har ju börjat bra lång tid tidigare för att få en uppfattning om att det här existerar. Det kommer ju inte de från en dag till en annan. I det här. Det är ju konstigt. Och det innebär ju någonstans att i det här så ingår ju Barack Obama någonstans. Han sitter 8, 12, 12, 16. Mm. Hur fan gick det där till alltså? I vilken omfattning och
eller i vilken omfattning han har gjort vad och när. Det återstår att se, men det är svårt att bestämma. Alltså, men några saker, att utse Michael Flynn två gånger, har det konstigt gjort. Det finns flera sådana saker, ja. Kanske fyller han en roll i det sammanhanget att det gäller att få ett mer rättvisande intryck av vad allt det här handlat om. Det kanske måste exponeras det också. Det kanske måste exponeras att det går inte att lita blint på bara för någon säger en massa saker. Man måste faktiskt tänka efter det själv och förstå varför är det där rimligt. Eller varför är det totalt orimligt, kanske man också måste förstå varför då i så fall. Det är ju bra. Det är den vägen som måste gås framåt. Faktiskt. Ja, så att det här med nya globala pandemivågor, det faktiskt, ja, det är vad det är helt enkelt. Och å andra sidan då, så pandemijulen slut och läget är klart bättre än förra året då. Och vad ska vi säga, det är också en, naturligtvis de här motsägelserna, de är talande nu. Mycket talande. Och det är meningen. Det handlar om optiken. Det handlar om bilderna. Det handlar om opinionen. Jaha, och samkönade par delar föräldrapenningen jämställt, och det är väl då ett argument för att ja, vi ska ha fler samkönade par eftersom de delar både föräldrapenningen mer jämställt, eller hur fan? Är det någonting som är bättre eller är det någonting som är sämre, eller är det fel på föräldrapenningen eller är det fel på de samkönade paren? Är det någonting annat det är fel på? Är det någonting som är rätt och bra i det här? Varför är det rätt och bra då? Och så vidare. Föräldrapenningen är väl en del av det här ekonomiska systemet ändå, som har varit nödvändigt att ta till för att inte det här ska liksom spåra ur fullkomligt. Ja, kanske det här systemet är problemet. Det verkar handla om ekonomi det här i alla fall. Men handlar det om ekonomi, så handlar det ju med viss automatik också om det valutafinansiella systemets roll för ekonomin. Någonstans så är det ju. Men det är inte, man kommer inte dit heller i de här resonemangen, det är konstigt. Men vi måste dit. Vi måste dit till slut. Vi måste komma till saklig grund i de här sammanhangen. Och det är fel och lura människor och tro att det här går att lösa på något annat vis eller sätt än att individen utvecklas. Det är fel att sprida sådana föreställningar alltså. Det kan inte ändra sig om inte individen utvecklar sig. Utvecklar sig ingen, så utvecklas inget. Det är bara så. Ja. Och det kan ju kännas lite märkligt så här i mellandagstider att man ska behöva förklara det. Men å andra sidan är ju det här en utmärkt tid för eftertanke. Och då kan det vara bra att, så att säga, ägna sig den typen av ja, gymnastiska övningar i hjärnans plasticitet, skulle man kunna säga lite lustigt då. Även om det inte blev så lustigt. Men i alla fall. Och ja, det är en debatt, tycker man ska rusta upp inlandsbanan för att transportera vätgas, och vi får ju se en uppsjö med olika idéer, ibland rent skrattretande, löjeväckande, och ibland helt annat. Och vi kan utläsa olika prioritetsordningar ur signalvärdena i den här informationen vi får till oss. Vad är det vi ser för någonting? Vad är rimligt? Vad ska vi med storstäder till? Vad producerar en storstad? Vad är nyttan med den abnorma kostnad som de här städerna för med sig? Vad är nyttan egentligen med det? Det kan man fråga sig nu. Nu när informationsrörelseklimatet ser ut som det gör. Det är ändå lite speciellt. Det är lite speciellt, men det är
Också speciellt det här med den mänskliga själens disposition i det här läget. Man får ta det i delar i den här förändringsprocessen. Och ja, Richard Grenell i USA, en mer framträdande figur i de politiska sammanhangen. Han har just pratat med Donald Trump på juldagen då. Och ja, han är ännu mer säker på att det blir ett fantastiskt år 2022. Och det får man väl faktiskt hålla med om, att det finns inte mycket som tyder på att det finns ens möjligheter till att det här blir någonting annat. Det är ju vår egen roll i det här som kommer sätta taktpinne och allting och riktning. Det är bara så. Vi avgör själva vad det här ska bli för någonting. Och tror vi att det är bara att lita på några, ja, några som vi väljer sådär, då tror vi ju det. Om vi förstår vad människor säger och vi förstår varför man bör göra på det ena och andra sättet, vad det ska föra med sig, vilka konsekvenser, varför vi inte bör välja något annat alternativ, varför ett alternativ är mer, alternativ är mer fördelaktigt för alla. Men vi har ett problem med det svenskheten i det här, och det är det där att man glömmer bort alltså att enskild nytta är inte allmän nytta. Allmän nytta kan vara enskild nytta. Men enskild nytta kan aldrig vara allmän nytta. Man får tänka efter här nu vad det här är för någonting egentligen. Det är allas bästa. Eller något enskilds bästa, någonting som är skilt därifrån. I ett. Mm, det får man fundera lite på. Och ja, det här med illusioner av frihet kommer att fortsätta så länge det är lönsamt att fortsätta med illusioner. Alltså, vid den punkten när det blir för dyrt med den här illusionen så kommer man att ta ner landskapet och de kommer att dra tillbaka gardinerna och flytta borden och stolarna ur vägen. Och vi kommer få se, ja, tegelvägen längst bak i teatern, och det är när då valmyndigheten nu kommer med att det är en varna för ett demokratiskt krisläge inför valet nästa år. Och det skriver Expressen och Bulletin då, som är två fina publikationer kan man ju säga. Men ändå, det är de tvungna att skriva i alla fall då. Och höstens budgetproposition innebär att möjligheten inte får något, myndigheten inte får något tillskott i sitt, eller till sitt förvaltningsanslag. Nu skriver myndigheten till regeringen att situationen är allvarlig och kan leda till ett försenat valresultat eller då att valet inte kan genomföras. Och vi kan väl säga så här att det finns ju en hel del saker som inte är särskilt lyckat med våra vallagar och våra valsystem, så är det ju faktiskt. Och man får väl tänka lite grann där med på den afrikanska kontinenten där det finns då ministrar med svenska medborgarskap som har fingrarna i sådana här processer. Då blir det liksom ovillkorligt så att det ligger ju i farans riktning att det kanske kan förekomma olika missförhållanden även på så att säga den mest heliga av all moralisk helig mark som finns på planeten, det vill säga den svenska fosterländska jorden. Det är ju så, va? Det skulle kunna finnas lite korruption institutionaliserat där. Faktiskt. Någon däremot? Nej, jag tänkte väl det. Det är liksom inte mycket att invända mot det. Så är det ju bara. Faktiskt. Det finns svenskar som har korrumperat sig. Det är ju så. Jaha. Och vad ska vi säga, Norge har förstärkt då som sagt i norr sedan Krim-annekteringen, skriver Omni då, och man måste bulla upp det här ordentligt, det måste bli en brytning, det måste bli härska genom söndring inifrån gällande NATO, och så är det på god väg att bli, och det kommer inte att kunna undvikas i det här, det är bara så. Och det finns ingen som helst anledning för USA att hålla på med de här fjamserierna som man har hållit på med så här länge nu. Det har enbart skett på grund av ett skäl. De
De har inte bestämt själva. Nej. Och här hemma har man kunnat säga, är det USA som bestämmer här? De är supermakten. Med Allen Dull. Sullivan Cromwell. Alibaba. Och så vidare. Alla de här sakerna som kretsar kring samma lilla kärna hela tiden. Är det inte fantastiskt? Så säg. Ja, eller så är det inte så jävla fantastiskt. Mest tråkigt kanske. Storbanken vill samarbeta mot penningtvätt. Jag tänk att de inte har fått göra det tidigare. Reglerna om sekretess gör väl gällande att de får inte lämna uppgifter till varandra. Mm-hmm. Men nu vill de det alltså. Det är därför de inte har kunnat arbeta så effektivt mot penningtvätt tidigare. Alltså. Så där, nästan lite institutionaliserat skulle man kunna säga. Ja. Ja, det är konstigt. Det är faktiskt, det är bara polisen som kan lägga det här pusslet idag då. Jaha. Det är ju inte det lite lacho. Det är nästan som att liksom, det ser ut som det finns en underliggande tanke bakom det här som just håller på att avslutas. Faktiskt. Jaha. Vi är vinklippta, säger man då från SCBs sida då. Ja, och Martin Johansson där. Och ja, vad ska man säga? Banken har ett förslag till regeringen att regeringens penningtvättsutredning. Och man har begärt att få dela information i vissa lägen. Alltså det är regeringen som har någon regel för det här. Alltså. Ja, det är ju regeringen som bestämmer över bankerna. Som ni alla förstår, eller vi alla förstår. Tänka på faktiskt sådär. Ja. Jaha, men det är väl glatt i alla fall att de, jag tycker sådär, alltså, jag tycker det är trevligt alltså. Det är som det är och det kommer naturligtvis att visa sig ordentligt. Åsa Nisse på spaning och det är någonting i himlen och så att säga, han spår goda tider. Men de kommer aldrig att bli riktigt bra. Och sanningen är väl den att verkligheten kan aldrig vara riktigt bra för Åsa Nisse, för den kommer aldrig vara den som han beskriver. Han måste ju alltid ljuga. Han är så att säga i förtroendebranschen. Han är en estradör, en schaman, en charlatan till och med. Det är vad han är. Och lustigt nog så ser han ut som inkarnationen på en penning. Eller så att säga en pilsnerfilms gubbe liksom. Ja. Kan det bli bättre liksom? Han är 1,5 meter lång också dessutom. Det, ja, vad ska vi säga? Som sagt, han vet vad det här med räntekostnaden är. Han vet vad skuldmättnad är. Han vet att det här systemet bygger på förtroende. Det bygger inte på den mekaniskt inneboende funktionen i det valutafinansiella systemet. Det är tvärtom. Faktiskt. Det bygger bara på förtroende. Hade folk förstått hur det här fungerar, då hade det varit dött och begravet dagen efter det infördes. Det finns inte en chans att människor skulle gå med på de här jävla fasonerna och oskicket. Det går ju inte. Inte ens nära, som man vackert kan säga om det. Jaha, och informationen som polisen har kommit över från kommunikationstjänsten Sky kommer att ta flera år att utreda. Det säger Carl-Erik Espo, vice chefsåklagare på Riksenheten mot internationell och organiserad brottslighet till Ekot. Vi drar oss till minnes på det här med den här åklagarmyndigheten. Var det inte något som pågick där? Och var inte den här människan som fick sluta där, va? Och det, som var överens om det, och vi antydde att det möjligtvis kan vara någon form av ledarfråga då, eller ledaregenskapsfråga eller något sånt där, va? Lite så. Och det var väl just bara med beröring till det här skulle man kunna säga. Ja. Ja, det kan man ju undra hur det här kommer sig faktiskt. Och råkat komma över en kommunikationstjänst och nu ska det sorteras ett par år. Det innebär alltså att det är ett omfattande arbete och det i sin tur kunde man nästan tänka sig
Om vi säger så här då, vi leker med tanken rent som hypotes i alla fall, att man har följt det här under ganska lång tid. Vi visste ju nu, vi vet ju nu det här med Patrick Byrne och de här senatorerna. Där är det ju, så sen, då är vi rakt av på 2006, så vet vi att de har planerat, och då är vi rakt av 5 år tidigare också minst. Så, där, så att det är liksom ingen snack. Och de har ju säkert vetat om det här med de här 7 länderna som ska invaderas och så vidare och så vidare, allt det här. Så de är nog säkert bak i början på 90-talet redan där. Ja, men i alla fall, nu vet vi är säkra på 2006 kan vi säga i alla fall, för de papperna är ute nu. Och ja, men då måste man ju också tänka sig, men då har de nog upptäckt faktiskt också att den här djupa staten är liksom en global företeelse. Så hur fan hanterar man det här, va? Och man missar knappast det här med FRA-lagen, alltså, men man kunde inte göra någonting då. Eller det var ingen bra idé att göra någonting då. Man måste få ur rötan på djupet. Så också. Och man måste låta kärnan i det här spela in sig ordentligt. Det innebär att Assange-grejen är ju någonting som har skett medvetet i en eller annan. För precis som Edward Snowden har skett medvetet, så att säga, orkestrerat eller regisserat. Instigerat. Helt säkert. Och det här ska spelas ut i en given riktning nu. En given ordning. Givna följder. Med avsedda effekter. Så är det också. Och då kan man väl säga så här. Vadå, kolla. Om det tar flera år här nu. Vänta, då, och hur var det här om dagen då? Det var de här 7 åren bakåt man kunde gå, va? Men det var ju ingen maxtak. Det var ju det mesta de hade begärt bara. Och då kanske man kan begära längre. Så kan det väl kanske vara. Det innebär att det är rätt mycket som ska nystas upp då i de här sammanhangen. Faktiskt. Det kommer finnas en hel del att sortera. Det ska alltså sorteras ett par år. Ja, det kommer ta flera år att utreda. Kanske är det som en sån där dörrhamfönster där med Sassman då. Kanske är det så. Man öppnar upp det här nu för att ta tag i det. Och det kommer ta flera år att reda ut. Och det kommer tvätta ur. Ja, så mycket som man har tänkt sig det ska tvätta ur helt enkelt. Så är det också. Jaha. Och ja, kanske naturliga avgångar ökar i antal som av en händelse vore grundad på en tanke kanske. Man vet ju inte. Kanske folk tappar sugen nu. Kanske de tycker det är tråkigt. Kanske de förstår. Kanske självmordsfrekvensen ökar nu, tråkigt nog. Det kommer de att göra. Men det kanske måste vara så. Det går liksom inte. Det är för risigt inuti, kort sagt. Ja, ja. Men det är någonting som kommer längs vår väg. Tro inget annat alltså. Och ja, vad ska vi säga? Han tycker att det här är jättetoppen. Ingves som sagt var, och ja, man tenderar ju att alltid tycka att något är extra osäkert just nu, säger han till, ja, nyhetsbyrån. Och jag vet inte om det här är ju liksom lite av samma sak alltihopa. Det är Stockholmsbyråkratin, och det är den korruption det innebär och för med sig, och handlar om ekonomi i princip hela tiden, och det är lika mycket korruption redan ifrån systemets första krona som betalningsmedel skapas, som en räntebelastad skuld. Redan där, sen är det igång. Och sen går allt åt ett håll. Och så försöker man fördröja det med att folk ska upptäcka det här med olika sminkade grisar som kallas politik. Och så har de då olika färg på sminket helt enkelt. Och ibland är det en röd gris och ibland är det en blå gris. Helt enkelt. Ja, och sen är de där infiltrerade i varandra och hela gängen är kontrollerade. Högergrisar och vänstergrisar. Alltihop är jävla svin. Rakt av. Med avseende på befolkningens långsiktiga välmåga. Så är det bara. Det är ingen som missar
vad en politiker får betalt i dagens läge. Deras vilja att ställa sig upp på befolkningens sida. Karl Petter, fackpampen. Fan, klockrent alltså. Kan ju inte bli bättre. Jaha, vi öppnar veckan i Kanada då också. De gör nämligen som här i Sverige alltså, att vi spårar människors rörelsemönster med covidiotin här. Det är väldigt fint alltså. Och vad ska man säga om det där? Man ska alltså visa att det här försiggår alltså och pågår hela tiden. Precis som från andra hållet då, nämligen de här många åren bakåt som man kan titta. Och nu kommer det här att ta många år att sortera och utreda. Det är inte frågan om lite grann här, inte. Tänk på att de har allt alltså redan. Och ändå så har det är inte lite grann som ska upp nu. Och det är klart att många ser ju helvetet på jorden komma rullande med hög hastighet som en stor tsunami då, va? Och det är ju liksom rätt så tråkigt helt enkelt. Och det här med spårningsinitiativet i de här, man ska spåra människor och så vidare, och det är för vår säkerhets skull. Nej, men kom igen nu här, ingen kan ju tro på det här längre, att enskilda nyttomaximeringsintressen skulle sitta och göra det där för medborgarnas skull. Men vem kan tro på det? Det går ju inte att tro på ens. Det är omöjligt. Ja, men det där är ju någonting som faktiskt de flesta förstår vid det här laget. Eller allt fler i alla fall ska jag säga. Att det är som, ja. Och ja, som sagt, det har ju alltid varit nödvändigt att ha två parter i en konflikt. Det går ju inte annars liksom. Och Sovjetunionen tjänade ut sin roll. Och man gjorde ett försök att så att säga ta kontroll över de strategiska naturresurserna helt enkelt. Och det kladdade in en massa oligarker där. Och det här tog ju lång tid att städa upp. Och inte förrän då, ja, 2010-2012, där hade Ryssland kraft nog genom Vladimir Putin att föra en självständig utrikespolitik värd namnet i de här sammanhangen. Och ja, det är lång tid. Vi har följt med i hela under den här tiden som har varit, och vi ser hur det har utvecklats och vi förstår varför. Vi förstår därför också den svenska rollen i de här sammanhangen, och de går ju i varann hela tiden de här. Så, och den opinionsbildningsinsats som de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna har sysselsatt sig med för att legitimera det här beteendet. Det är ingen slump, till exempel, att Bill Browder anmäler Swedbank. Det är det inte, precis som jag sagt. Magnitsky-akt. Det är ingen slump. Men det har hela tiden funnits intressen bakom, i det dolda, i det tysta, som har sett det komma och som har vidtagit mått och steg hela tiden i de här sammanhangen. Nu är det inte så jävla roligt med Magnitsky-akt när spelet har vänt. Nu kommer de här plundrande ryska oligarkerna kunna hålla sig för skratt. Big time. Vem vet vad Boris Johnsons egentliga syfte var? Han hade släkt i Turkiet. Från tiden före Ottomanska rikets fall. Han pratar många språk. Han vet hur man spelar för att vinna. Men man kan ju vinna genom att förlora. Titta bara på en fotbollsspelare. Hur många mutade fotbollsspelare finns det på planeten? Det verkar ju inte någon veta ens. Det enda man verkar veta nu för tiden är att de får hjärtinfarkt allihopa. I stora mängder. Och man vet att en engelsk professor i den här typen av hantering pekar ut Stockholmsbyråkratin i de här sammanhangen. I det sammanhanget är det inte så långt till Umeå. Det är inte så långt till
gensaxar. Det är inte så långt till Wuhan, det är inte så långt till Tedros. Det är inte så långt till Fauci. Men det hänger inte ihop. Det är bara en slump. Alltihop. Eller? Hur är det? Det kan man väl fråga sig. Ja, som sagt. Det är mycket som sker. Och det här mötet lär ska äga rum då i mitten på januari mellan USA och Ryssland. Och som sagt, de här veckorna som kommer nu, det kommer att bli någonting att minnas. Var så säkra. Var så säkra. Och det, vi ser ju på antalet artiklar vi har att dela nu, eller som går igenom. Det är ju ordentligt alltså. Ja, jag kommer att bli galen helt enkelt med uppdateringarna på bloggen. Ja. Ja, föråldrade regler från 1928 gör att arv som rimligen borde tillfalla närstående istället går till allmänna arvsfonden, skriver en advokat Tor Ulf Arvidsson. Och ja, kan ju möjligtvis vara en advokat som åtminstone vill ge sken och försöka göra rätt för sitt skrå moraliskt sett, men jag är inte så säker på advokater alltså, de får nog fan visa det alltså. Och ja, som sagt, lagboken är lagboken så att säga. Det är, man kan säga att det är lite Uppsala universitetsstuk på den alltså. Så är det ju. Och saknas så att säga den moralfilosofiska bildningsnivån bakom lagarna, då tenderar ju lagarna också att bli så att säga syftande till vad de blir syftande till. Och jag vet inte om det är kanske det bästa för befolkningens psykosociala välmåga på sikt, eller rätt sätt, det kan vi helt kallt konstatera. Det är det ju naturligtvis inte, så vem fan har tänkt till här egentligen? Har de verkligen missat det här? Lycklig enligt lagen, eller? Ja, men då är det väl bara att stifta lagar om att alla är lyckliga, så är det väl klart då? Eller? Funkar inte så? Jag vet inte. Det kan man ju fundera på faktiskt. Jag är inte helt säkert att alla är så klara över det där faktiskt. Jaha, marinen då 500 år och ja, vad ska man säga, hurra då? Eller jag vet inte. Det kanske man kan säga. Och ja, det här är ju en historia. Det hette ju då arméns flotta från början ska man säga också. Och så vidare i det här. Och man odlade ekar då på Visingsö i de här sammanhangen. Och det var väl ändå chef för då, det var inte chef för marinen som fick besked från Visingsö, jag tror att det var en chef på marinens skjutskola faktiskt, en överste löjtnant på den tiden, som ja, man planterade då ekar då på Visingsö, och det tog en stund så där, så hörde man av sig då från då den här förvaltningen då, och ja, man planerar på lång eller på djup horisont, alltså tidslinjen, och befolkningen har inte riktigt den strategiska grunden att stå på helt enkelt, och det kanske är en av de sakerna som är viktiga att försöka få klart för folk, att det är viktigt att förstå att parallella förlopp så här påverkar varandra, och dessutom får de synergieffekter som kanske ger tredje och fjärdehandseffekter också. Det kanske till och med är så här att man planerar de här förloppen ur de här perspektiven för att skapa de här synergieffekterna i ett tredje och fjärde led. Det kan ju vara så. Alltså man ska inte, och man måste försöka få just skapa ett vidare perspektiv för att inte bli så rak och så kort och så enkelt. Så. Det är lite tvärtom då mot Uppsala universitetsdevisen. Lustigt nog så har det ena lett till ja, hit där vi är nu. Och det andra har blivit allt mer inskränkt. Och det är väl själva det som är poängen. Alltså det går inte att lösa det här på något annat vis än att vi släpper människorna mer fria i tanken och hela tiden uppmuntrar människor till att ta vidare mått och steg i tanken i sin självbetraktelse och därigenom sin betraktelse av omgivningen i verkligheten i sitt nu. Ja,
Jaha, det är fri konkurrens. Det är ju fantastiskt då, och som vi har sagt i alla tider då, det här med fria kriget, det är ju fri konkurrens, alla mot alla alltså. Det är perfekt, alltså man får slå ihjäl vem man vill och man får göra vad man vill liksom. Det finns inga regler, det finns ingenting, några strukturer som håller ihop saker och krånglar till det här med de egna preferenserna och sådär, utan man får göra som man vill och ingen kan gnälla liksom. Men det är ju inte överdrivet många som tycker egentligen att det där verkar jättefantastiskt. Ja, alltså, fan vilket bra liv det verkar vara. Bra tillvaro liksom. Mm. De flesta tycker det skulle vara rätt vedervärdigt, skulle jag vilja påstå. Faktiskt. Och det ska man nog ta med sig i bakhuvudet. Innan man börjar gapa om det här med konkurrens och prylar. Det är inte så ofta i de här krigszonerna som svenska bolag har ställt till med över hela planeten. Som det saknas krigsherrar som begår ett och annat övergrepp. Och det är, om man tar till exempel Restjugoslavien som exempel, så fanns det krigsherrar där också som höll på. Som hade kopplingar till Sverige. Och så vidare. Och som drog på sig en jävla massa skuld. Eller inte sig kanske just en jävla massa skuld, utan en av indelningarna skulle få mycket skuld. Ja, så ja. Mm. Kan det vara iscensatt där? Kan det vara regisserat? Planerat? Under lång tid? Kanske det också. Om det är samma lirare som håller på med de här ekarna på Visingsö, då planerar de 200 år i förväg hur lätt som helst. Mm. Om det är samma intressen då bakom, då kanske planerar bara ett år då, eller två, nio, eller hur länge? Kanske så länge som möjligt. Ja, jag börjar där med att ta ut så långa perspektiv de kan, och sen får de göra avkall på djupet i det planeringsperspektivet då, eller utöka det. Mm. Undrar vilka riktning de strävar, minska eller öka, komma längre före eller hamna efter själva. Affärer bygger på informationsförsteg, va? Mm. Det är lättare i alla fall så. Ungefär som Åsa Nisse, han har informationsförsteg gentemot befolkningen om hur det här fungerar. Det går ju ut på att han ska ingjuta förtroende i befolkningen för den här typen av hantering. Det är vad det handlar om. Mm. Verkar gå igen det där, ett mönster på något vis. Verkar vara ett mönster. Jaha, och som sagt, Kanada spårade då 33 miljoner telefoner under den här nedstängningen. Det var väl, lite speciellt alltså. Och så höll man den här Huawei-donnan inlåst också under lång tid. Och, ja, jag vet inte. Det är lite speciellt helt enkelt. Och nu kommer makaronen ut i New York Post och säger att Trudeau kommer ut, alltså inte makaronen. Det var hans kärring som var på hugget här nu och stämde för skitsnack. Ja, men Trudelutten i alla fall, han tycker att Kina spelar spel här nu. Och det verkar i alla fall på just det här fallet då, som Trudelutten säger då, så verkar det ändå som att han har en idé någonstans. Någonstans i det här så har han en idé om att det faktiskt är på så vis att man ägnar sig åt någon form av strategisk planering i en eller annan riktning. Oklart då liksom. Men man håller på med någon form av strategisk plan. Alltså en strategisk, det är någonting långsiktigt alltså i det här. Någonting som är avsett att ge effekter och verkan under längre tidsperioder. Mm. Det verkar vara så i alla fall. Och det kan man ju säga så här, att genom sig själv känner man andra. Åtminstone. Så innan man anklagar någon annan för det, så måste man känna till det själv. Att det förekommer och existerar. Så. Man måste ha sett något exempel eller...
upplevt någonting i något sammanhang eller haft någon form av erfarenhet, ett intryck någonstans i det här för att komma fram till den slutsatsen. Så är det. Och det kanske man ska ha lite med sig just nu i alla fall. Jaha. Och ja, det är Evergrande lovar att trappa upp byggtakten och man har satsat och satt igång då 92% av verksamheten. Och ja, jag undrar vad det här egentligen mynnar ut i. Ja. Vad kan det här mynna ut i? Kanske det de har någonting med fördelningen att göra, de här städerna och landsbygden och hur så att säga ser urbaniseringen ut i relation till situationen på landet. Kommunikationsmässigt, det moderna kriget, vad består det av? Ja. Enda sättet att hantera Kina för Kina, det är väl kanske att ha ett öppet och transparent system där befolkningen faktiskt är medveten om vad det är som händer och sker, på vilka grunder, varför man gör vissa insatser och åtgärder och grundat på vad. Kan det vara någonting som är en väg framåt? Kanske det är en metod som skulle fungera i andra länder också. Kanske är det så att det här med folkbildning inte är så jävla dumt. Kanske är det så att det är faktiskt den enda möjliga vägen, oavsett vilken typ av befolkning man har och vilken jävla konstig politisk religion som man har iklätt olika parter och så vidare. Kan det vara så? Kan det inte vara så? Nu börjar det bli väldigt retoriska frågor faktiskt, ja. Och det är som fan helt enkelt. Jaha, och vårt svar kan vara väldigt olika. Det kommer oro på förslagen från våra militära experter, säger Vladimir Putin då i fråga om att svara på det här med den här security eller säkerhetsöverenskommelsen som man ska förhandla fram då, om det inte blir något. Och det verkar väl liksom, ja, hur stor är chansen att det inte blir något, tror jag? Det kan man ju säga så här också, den kan ju vara stor och den kanske är större än vad vi anar, beroende på om det finns ytterligare saker som ska inför exponering. Man kan ju till exempel jämföra det med situationen det här med hur allmänheten då och vi själva har sett på olika förhållanden. Vi har ju inte haft en möjlighet att, vi har ju lätt kunnat säga att vi är kärnan på det här, för det här har vi liksom, ser vi rakt igenom hela systemet på en gång i princip. Så det är ju lätt att säga, men vi har ju ingen aning, riktig aning om hur egentligen illa ser det ut inom de amerikanska underrättelsetjänsterna. Hur ser det ut i den amerikanska statsförvaltningen i övrigt till exempel? Det vet vi ju inte riktigt. Vi vet ju i alla fall att Sverige har haft fingrarna i så in i helvete i massa olika sammanhang som vi kan peka på och räkna upp och så vidare. Vi fattar att amerikanska utrikesdepartementet har varit och har varit. Vi har fattat att den amerikanska militären till stora delar har varit vad den har varit. Vi har fattat att signalspaningsfrågorna då inom underrättelsetjänsterna har ju varit extremt vad det har varit. Så att säga, vi hajar att telekominfrastrukturen är vad den har varit, vi hajar att kraftförsörjningen är vad den har varit. Vi undrar hur i helvete man har fått så många att ställa upp på de här dumheterna överhuvudtaget. Vilket i sig då säger att det här finns en mycket större djup än vad vi förstår. Eftersom vi tycker så. Vi förstår inte hur djupt det är alltså. När vi tycker så. Det ligger liksom i, ja, på den här. Men alltså den här rötan sitter, den börjar vid huvudet och den har gått väldigt, väldigt, väldigt långt ner alltså. Det är knappt lokaltjänstemännen har på fötterna längre. Moraliskt. Ser det ut som i alla fall. Men det här måste så att säga saneras och det kommer att ta många år, som man säger i Sverige numera, angående vissa underrättelsetjänstinformationer. Det är moderna krigets stora del, alltså de här 80%. Och ja, som sagt, den här lilla situationen i Myanmar då, som är någon form av lackmustest då
funkar här nu. Och där säger man så här: jag uppmanar myndigheterna att genast genomföra en djupgående och transparent undersökning av vad som har hänt så att gärningsmännen kan ställas inför rätta, säger FNs vicegeneralsekreterare för humanitära frågor Martin Griffiths i ett uttalande. Ja, vad ska en stackars vicegeneralsekreterare säga utan att läsa innantill? Man får väl ringa en vän till, ja, om hjälp helt enkelt, och kanske någon på Arsenalsgatan 8 kan ge svar på den frågan alltså. Och det handlar ju om då ett antal människor som är döda, och det har varit ett terrordåd då, säger man. Och jag vet inte, det är som sagt konstigt i tiden här, och Myanmar är vad det är, och det ska vara en så att säga väderballong i det här, som alla ska se att det är en väderballong också. Mm. Det ska exponeras, det ska göras tydligt, folk ska förstå och så vidare. Jaha. Och som sagt, tyska energitillverkare då, eller elektricitetstillverkare skulle du kanske säga, då energibolag i alla fall, de det är många små vinstmaximerande elleverantörer. Är det bra då för samhället? Eller vad ska den här... Det är, om vi säger då att det till exempel är vattenkraft då. Någonting som rimligtvis borde falla under det allmännas nyttosyften. Hur kommer det sig att det här blir en enskild fråga egentligen? Borde det ens vara möjligt? Det verkar ju konstigt. Och om det är så att det är möjligt, varför är det inte möjligt för alla då? Varför kan inte alla gå ner till älven och sätta dit ett skovelhjul och en generator och dra en ledning hem till huset? Varför kan man inte göra så för? Vem bestämmer egentligen att det ska vara just för den där parten? På vilka grunder? Med vilket syfte? Hur får man ihop den där ekvationen? Är det någon som har redovisat det eller förklarat det? Hur det här går till? Ja, hur det har gått till kan de klart berätta om. Men om man sätter sig så här, den moraliska grunden till det här. Är det verkligen liksom vad man skulle kunna förvänta sig det här? Nej, knappast. Knappast. Jaha, och vad ska man säga? Det är lite halvtjurigt för de tyska bolagen, och det är väl samma sak som gäller för de svenska småbolagen också då, till att börja dagen med. Och visst, ur det perspektivet så finns det ytterligare en poäng med det här. För hur var det med rimligheten i det här egentligen? Hur var det med rimligheten i det här? Då är det bra att bokföring är bara bokföring. För det kommer inte förstöras ett enda kraftverk som en konsekvens av det. Och har inte ägarna råd att skjuta till pengar, så har de faktiskt inte råd. Nej, de har ju inte det. Då måste ju staten, för de måste ju fortfarande garantera infrastruktur, då måste ju staten kliva i det där. Men då är det nog rätt så givet att då får nog ägarna lämna från aktieböckerna också. Så är det väl va? Mm. Och då gäller det inte, och kommer man inte undan även om man råkar äga Nasdaq alltså. Nej, så är det bara. Mm. Och den globala ekonomin då, skulderna tycks bli ganska så stora faktiskt här. Och ja, det är räntebelastade skulder som är betalningsmedel, och det blir inte mindre med skuldproblem för den sakens skull alltså. Det är tillväxtkrav i och med räntekomponentens närvaro i det här. Räntan kostar pengar över tid. Det är funktionen som är sådan. Jaha, och det är oerhört svårt för många att begripa tydligen. Och ja, det är ju lite tråkigt att, vad ska man säga, olje- och gasupptäckterna är de lägsta på 75 år i 2021 här. Och det
kan man ju säga, låter ju väldigt illavarslande, men och då kan vi säga att det är tur att de här moderna kärnkraftverken kommer då som på beställning i samband med det. Men de flesta tänker ju då på att det här är någon form av oj, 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 då kommer vi inte att kunna åka bil och såna grejer. Men nu är det ju faktiskt inte så att bilarna är ju inte på något vis den största konsumenten av energi. Vilket man kan tro då. Det är ju inte ens någon särskilt stor då utsläppsbov liksom så det. Industri och sjöfart till exempel är något helt annat. Och så vidare. Det är jättebra att komma ihåg det nu faktiskt. Ja, men det är ju mycket som händer och mycket har hänt och vad ska vi säga? Det är gamla dokument som kommer fram nu här. Och de här gamla dokumenten visar en massa saker. Det visar att västvärlden har ljugit, manipulerat, bedragit och så vidare. Allt på altaret för den enskilda nyttomaximeringens skuld. Och så den falska solidaritetens altare är även kallat då. Och ja, man har ljugit och ljugit igen helt enkelt. Och det är ju lite tråkigt kanske att konstatera, men det är så det är och det kanske är det vi behöver ta hänsyn till. När det gäller här hemma i Sverige så har vi till exempel då arbetslagstiftning, arbetsrätten och det här och fackföreningsverksamheten och så vidare. Och ja, det är ju någonstans så här, ska vi vara så internationella? Men då, vad ska vi värna om svenska medborgares arbetsrätt? För det vill du bara skita i. Det vill bara ta hit andra länders medborgare och jobba här för så billigt det går då istället. Alltså det var inte så bra. Nej, varför inte då? Ja, men någonstans måste vi ändå bestämma oss va? Det är så helt enkelt. Vi måste bestämma oss hur vi vill ha det. Det är bara så. Och vi måste själva ta ansvar för det i det här landet som befolkning, som individer. Det går liksom inte bara att sitta och titta och peka på alla andra hela tiden. Vi måste ta hand om oss själva i den meningen. Ta vårt eget ansvar som individer och befolkning ifall vi vill ha ett samhälle. Och vill vi inte ha det, nej, men då vi kanske vill ha fria kriget. Ja. Och visst, då är det ju så. Det är bara att gilla läget då, för det lär ju bli så då. Om tillräckligt många vill det. Men det verkar helt otroligt orimligt. Så det behöver vi knappt ens beakta. Så. Jaha, det är lite speciellt när råvarumiljardären Eva Lundin har avlidit. Det får man ju faktiskt säga. Och ja, det är ju en donna som hade en del påbrå i de här sammanhangen och hon har två barn då, Ian Lundin och Lukas Lundin och ja, vad ska vi säga, Ian Lundin är ingen liten bidragsgivare till Hillary Clinton och han själv står alltså åtalad för, ja, folkrättsbrott alltså i Sudan och Sydsudan. Och det här kommer ju att gå igen ordentligt nu i det här och det är väl möjligt att mamma Eva inte tyckte det här var någon jävla höjdare då, född Vetje 34 är hon född då. Jaha, och vad ska man säga, ja, man säger då från familj Lundins sida nu att hon var ute och simma och drunknade lite grann och sådär. Ja, omkom i samband med en simtur då, eller så står det i alla fall. Och ja, han pratar med sin mamma 4 gånger i veckan, sa då Lukas Lundin. Och det är Ian jag snackar med, affärsproblem med. Det är bättre så. Så slipper hon höra dumheterna, sa Lukas Lundin en gång i tiden här då. Och det kan man väl 2014, då hade de här jävla grejerna börjat redan va. De var under uppsegling då i det här.
Så det är ju lite som det är. Och nu tyckte man med Eva där att det var segt värre att ut och simma då tydligen. Eller så, hur man nu ska tolka det där. Ja, och det är naturligtvis tråkigt, men det är ju som det är lite grann här, va? Och det har nog rimligtvis funnits utrymme och säga ifrån tidigare, va? Kan man säga också. Och ja, man får väl tycka att ett AI-bolag som ska återskapa Einsteins fars kraftverk är lite sådär halväljes då, det här med elen och vad ska syftet vara med en verksamhet och när ska det här vara allmännyttigt och AI, ska det vara liksom någon enskild grej som, eller ska inte samhället hålla på med det och vad är det där egentligen, är det bra det där att man håller på med och försöker implementera det där i allting eller är det liksom ett snedspår i några avseenden? Ja, det verkar i alla fall lite känslofattigt om inte annat. Svenska kyrkans ärkebiskop Antje Jackelén träffade Desmond Tutu flera gånger, skriver DN. Och det känns vemodigt naturligtvis, och samtidigt så visste man om att hans hälsa var skör, säger hon till tidningen då. Och det här är ju naturligtvis ett mycket speciellt exempel då. Det kanske beskriver det här lite grann med en bildsättning med Jackie Antjelén och då Boris Johnson och Desmond Tutu i det här. Och som sagt, vad menar då egentligen man, eller säga Donald Trump när han säger att Boris vet hur man spelar för att vinna? Som sagt, som vi beskrev då, han kanske, de här läggmatchhistorierna alltså, i fotboll. Då vinner ju den här människan som fuskar så att laget förlorar. Den vinner ju själv på det istället. Den tjänar ju faktiskt på det. Men ungefär som med Rhinos och Dinos. Det går liksom att spela åt båda håll. Och nu visar det sig att det finns Dinos också. Förut fanns det ju bara Rhinos. Det är ju bra att tänka på det här nu. Och som sagt, Desmond Tutus oral, den var väl inte kanske det han var mest känd för i vart fall. Och mer politisk biskop än Antje Jackelén, vet jag inte. Har väl inte funnits någon sån ändå, va? Nej, det tror jag inte. Så, faktiskt. Jaha, och den här presidenten Barack Obama då, han är som sagt lite udda där, men han håller naturligtvis, ställer upp i den här hyllningskören till Desmond Tutu då, och kallar Desmond Tutu för en mentor, vän och moralisk kompass liksom. Ja. I Omni där då. Men det är ingen planerat, det är ingen som känner någon, det är ingen som har tänkt till. Allting sker bara som av en händelse. Det kommer inte exakt på avsett klockslag nu. Det gör inte det. Alls. Nähä. Ja, vi får väl se om det kanske ökar. Eller det gör det nog inte, men det räcker bra som det. Ja, ja. Och vad ska vi säga? Brexit kommer göra Storbritannien fattigare initialt då, säger olika analyser. Och ja, vad ska man säga? Egentligen så är det väl så att det som produceras i Storbritannien produceras väl i Storbritannien. Alltså det realvärde, eller den realvärdeförädling som faktiskt sker, den sker, det sker ingen annan sån än den som sker. Så. Hur skulle någon kunna bli fattigare av det liksom? Den är ju den är. Och av en anledning då också. Men fattigare, vad är det för någonting då? Är det mindre rik på andra skulder? Eller? Vad är det för någonting? Som sagt. Det här systemet är vad det är. Det ska man ha glasklart för sig faktiskt. Jaha. Och det är väl lite grann sådär. Vad ska vi säga? Xinjiang, toppbelagd med sanktioner, byter post då, och när de här politiska figurerna börjar dyka upp i olika sammanhang nu i medier som är Omni till exempel, då är det ju ägnat att man ska
faktiskt börjar förstå att det verkar konstigt det där alltså. Det verkar på något vis som att de har Rhinos och Dinos också. Fast inom i den här hårda kommunistiska diktaturkärnan liksom. Jättekonstigt. Mm, det verkar som att den djupa staten på något vis har haft fingrarna i där också. Kan det vara så jävligt? Ja, det kan det nog faktiskt vara, och det är värt att tänka på det, lite grann sådär. Och ja, det är ju som det är. Det måste vara så. Och de inre angelägenheterna är naturligtvis väldigt tydliga då nu när i Kina då, där den här 13 miljoners staden då, Xi'an i centrala Kina, får ännu en hård sån här lockdown då, då. Och de ska desinficeras och det ska vara det ena med det sjunde. Och i det fallet så får vi nog faktiskt säga så här att lustigt nog så finns det ju faktiskt någon form av svenskt företag där, va? Det är liksom någon slags mer eller mindre callcenterverksamhet eller vad det nu är. Finns det inte sånt kanske? Typ ett Ericsson-företag där. Ja, jag tror det faktiskt. Men ja, som sagt. Smittan där alltså. Många smittade var det? Var det 300 och Ericsson hade 330? Eller var det 330 och 300? Vilket det nu var? Close enough. Close enough skulle jag säga. Jaha. Och det är väl bra kanske. Jaha, och det här med maten har vi ju varit inne på, och det här med vetet har vi tjatat om i 100 miljoner år, höll jag på att säga. Och det här med genmanipulationen av vetet då, man gjorde det då från 16 värt till 45 värt och genomet. Och det här har ju fört med sig en massa saker. Och det är liksom inte alls bra för människor från de här breddgraderna att äta det där. Överhuvudtaget. Det är jättedåligt för tarmen, helt enkelt. Och man gav naturligtvis den här fina filuren, eller på sig, men fina figuren då, den fantastiska Nobelpristagaren då, Norman Borlaug. Man gav honom ett Nobelpris för det här fina vetet då, och ja, vad ska man säga, världsklass alltså. Vem var det som Unilever, vem är det som kontrollerar där till exempel? Och så hålls det ju på så där, det här är ju liksom ingen skillnad. Vi vet det där med läkemedelsindustrin, livsmedelsindustrin, hur de förhåller sig till varandra planeringsmässigt. Vi vet att de söker synergieffekter i det här. Det är inte så jättekonstigt. Det är samma bakomliggande intressen. De har inte missat den detaljen. Det har inte gått ut på att göra någonting bra för befolkningarna och individerna. Aldrig någonsin. Inte någon gång. Och det kan man ju faktiskt komma ihåg också. Jaha, som sagt, vi har nämnt det där med Pareto förut. Och man, enligt Pareto säger man väl ungefär i princip då, det är liksom att 20% av orsakerna ofta står för 80% av verkan. Och det är lite grann där, vi behöver 20% av befolkningen med på båten, och så kommer de andra haka på liksom. Det är bara så. Och ja, det är inte bara, det är till exempel psykologer, en som heter Stanley Milgram, har visat, eller fann ut då, att 80% av människorna inte hade en psykologisk och moralisk ståndpunkt som, ja, kunde motstå vad om myndigheterna bara sa åt dem. Och det kan vara ungefär som nu, alltså, som vi säger, alltså, det, vi är över 20, så åker resten med, alltså. De kommer inte, myndigheterna är inte värt något då, det spricker bara. Och ja, bara 20% har förmåga till kritiskt tänkande i de här sammanhangen. Det kan ju mycket väl vara så, men det förändrar ju ingenting i sak. Vi är ju lika förbannat tvungna att göra det vi gör. Då får vi väl plocka ihop de där 20 då, då. Och sen är det inte med det, och sen så kör vi på det då. Men jag menar, det är ju meningslöst att tro liksom att sitta där och upplysa och säga liksom att nej, men nu ska vi allihopa tycka till här och så vidare i denna. Det kommer inte bli så bra alltså. Och det är ingen idé att ens liksom förespegla människor att det ska bli på något annat sätt än vad det måste bli. Det är bara så. De som inte är intresserade är inte intresserade, och då är de ju inte det.
Men är de inte intresserade av dem heller, liksom ingen anledning att försöka göra sig till tolk för någon större politisk vilja än sin egen. Det finns ju inte, om man inte ens är beredd att stå för den så behöver man ju definitivt inte stå för någonting annat heller. Det är inte så konstigt, kan man tycka i alla fall. Men ibland kan det vara konstigt. Jaha, och Durham i farten som sagt var, och vad ska vi säga, det här växer ju naturligtvis något så in i helvete då, och precis som de här grejerna i Sverige gör, och att det här kommer i vissa avseenden samtidigt då med åklageriets verksamheter och de här enkronchatten och de här, och den information som har inhämtats som kommer ta flera år och klassificera och sortera och utveckla då sambandsmässigt och så vidare, vad är vad här, och så, det är ju massor att göra, men Durham i alla fall listat ett antal frågor som är relevanta för Natashenkos försvar då, och ja, det är, i var och en av dessa frågor kan Clinton-kampanjen och svararens intresse skilja sig åt. Till exempel kan Clinton-kampanjen och svararen ha ett incitament att flytta över skulden och eller ansvaret till den andra parten för all påstådd falsk information som ingick i företagsrapporterna och eller lämnades till FBI, säger Durham enligt Washington Examiner. Där var vi inne på. Den här utredningen är komplicerad och många har glömt bort att den fortfarande pågår. Men med Clinton nu potentiellt bunden till det här då, så kan saker och ting bli mycket mer spända. Familjen Clinton har i allmänhet inte en historia av att vara gnistrande moraliskt i sina affärer. Och det faktum att det till och med viskas om en potentiell koppling till denna utredning, det bådar inte gott. Och man skulle väl kunna säga så här, om inte det här är planerat, då kommer det bli väldigt svårt för människor att förstå när de är utsatta för spel. Det här är bara så jävla uppenbart så det är inte klokt alltså. Och vad är Tregaudi till exempel? Vad hände med Benghazi-gate där? Vad hände med de förhören? Han som redan inläst på att kan han finnas i kretsarna kring det här kanske? Han som höll i förhören med Hillary Clinton och de här övriga. Han som inte gillar Sidney Blumenthal och hans verksamhet nere i Libyen. Vapenhandeln. Vilka vapenhandlare var inblandade i det där? Var det Khashoggi? Eller var det Hariri? Konstigt. Eller inte? Alls. Konstigt. Nej, det är inte konstigt. Det är bara vad det är alltså. Och ja, det kommer att bli vad det blir, precis som övriga saker kommer att bli i det här. Jaha. Vi kan väl konstatera att omikron har målat in sitt hörn, säger en dansk professor, och den kommer att vara slut här. Under januari räknar jag med att vi blir mycket klokare på om omikron är mildare, säger han, för han kan väl inte säga mer just nu, för det här måste tas i delar. Det är fortfarande allt för många som inte greppar det här. Och så finns det en skock då som ägnar sig åt att prata om hur vi ska lösa alla de här sakerna som de inte har definierat vad utgör problem då i det här. Och det är bara så alltså. Och sen tror någonstans det här att det här kommer fungera utan ett ledarskap. Alltså upplysning till vidare ledning och upplysning. Det är ju hål i huvudet helt enkelt. Det handlar om att befolkningen ska vara medveten. Medveten. I en allt mer ökande omfattning. Det är vad det handlar om. Och tro att det fungerar utan en lampjävel alltså. Upplysning. Det är hål i huvudet. Riktigt hål i huvudet. Det kommer inte hjälpa ett skit om folk ingenting mer begriper än innan att genomföra förändringen. Vi kommer att hamna i ruta ett, eller på ruta ett på nolltid igen. Helt jävla säkert. För det är fortfarande samma mindset som har lett oss hit, som styr då. Det är förändringen som gäller. Och den måste komma inifrån. Det är inte så jävla svårt att fatta det här nu. Faktiskt. Sluta sprattla i fel ände. Gör vad ni ska istället. Pyssla med upplysning och gör det på rätt sätt. Vänd er till dem som kan skapa ledare i den mån ni inte klarar av att göra det själva. Det vill säga i den mån ni inte klarar av att upplysa någon.
Och som sagt, alla kan öva på den egna familjen och konstatera att värdigt motstånd, det finns det minsann. Ingen blir profet på sin egen gata på en förmiddag. Det är tamme fan helt säkert. Och som sagt, det är lite av dilemmat i det där som gör att man tröttnar mellan varmen lite grann. Men numera har vi varandra och då går det så jävla mycket lättare. Och det är fantastiskt. Det måste man säga. Jaha, då börjar man kratta för den ordnade avvecklingen här hemma då kan man säga. När vi befinner oss i klassiskt Wallenbergland då enligt Svenska Dagbladet. Arsenalsgatan 8C in till Kungsträdgården. En adress som jag tror de flesta av er känner till vid det här laget nu. Lustigt nog faktiskt. Och jag skulle säga att det är snudd på så att det börjar bli lite... Ja, allmänt till och med att adressen till Investor är där. Och hur som helst, i de här sammanhangen så är Mikael Kreskov då en rättssäker lirare för han häller upp kaffe i ett mötesrum på plan 5. Hans CV är svårslaget bland svenska företagsledare. Alltså vd för Atlas Copco 91-98, Electrolux 99-2002, Ericsson ordförande 2002-11 och ordförande för Unilever då 7-16. Och han är bekymrad över utvecklingen i Kina och åsikter om elförsörjningen i Sverige brinner för ledarskap. Och det här han sätter full fart när vi träffar, när SVT träffar honom. Och ja, sen kommer det ju en massa såna här lite, ja, romantiska grejer som 40-talisterna ska gilla då liksom, att det inte, allting är inte värdelöst i alla fall, men på det hela taget kan man väl säga så här, det handlar om då Wallenberg Investment AB då, ett nytt bolag man har skapat, det handlar då om att det ska komma nya människor Wallenberg och ta över den här gamla generationens verksamhet då, och det är ju naturligtvis ett steg som är rimligt att ta i det här skedet. Det kan ju inte bara liksom hålla på med någon statlig expropriation där direkt, då kommer alla skrika som Carl Bertil Jonssons pappa då liksom, det är kommunism, jag har lärt en kommunism i min barm, va? Det är som nians jävla stolpskott. Den här diskussionen pågår för övrigt på Dagens Nyheters, ja, webbsidan då, fort i, nu alltså i dagarna, och ja, man undrar ju liksom, de har liksom inte kommit längre än att de inte har fattat, de har inte fattat att det här är en jävla kuliss liksom. De sitter och lallar i sin jävla sandlåda fortfarande, ja. Sådär. Och det är ju lite pinsamt kan jag tycka faktiskt, att vuxna människor inte kommer framåt bättre här. Och ja, det är inte svårt att se vilka som gjorde vad och varför i de här sammanhangen under den geopolitiska utvecklingen fram till nu. Alltså kom igen nu, det är inte svårt. Fan, med internet så tar det minuter alltså. Det är fan inte fråga om timmar ens alltså. Ja, och det här gänget som håller på här, de har ju en del ansvar naturligtvis som de ska stå för, och det kommer väl, innan det här är klart så kommer det kommer ju ta lång tid, och mycket av de här strukturerna kommer ju bara att försvinna helt enkelt. Det kommer inte, och situationen för samhället som sådant ur ett ansvarsperspektiv kommer med all sannolikhet att växa som till en följd av det här, och det kommer ännu mera kommunistiskt. Men de får nog fan kamma till sig lite grann. Är de inte beredda att ha det kalla kriget så måste de acceptera att ha ett, eller det fria kriget, då får de acceptera att de befinner sig, ha ett samhälle då, och då måste det finnas sådana former som gör att det här samhället åtminstone inte ska premiera att man slår ihjäl varandra eller svälter ihjäl varandra eller pinar ihjäl varandra på något annat sätt bara för man tycker det är roligt eller man tycker man tjänar på det, så att säga. Det är lite av poängen. Och det där kan ju kanske med svenska ögon kanske för till, eller ja, ses som lite udda sätt då. Vad då måste man få göra liksom? Måste få tjäna en shekel liksom? Ja, men det där är liksom löjligt. Och ja, det här är på väg ut för helt enkelt. Det rullar lite lutar, något så in i helvete. Och ja, det är verkligen speciellt. Och ja, det är, ja, alltså klimatkollen i Expressen. Nej, jag tror vi skiter i det helt enkelt. Alltså det är lite för off nu. Vi släpper den helt enkelt. Alltså det är ingen som, vi behöver inte förklara att det är klimatbluffar och sådana här grejer. Det tror jag vi fattar. Och ja,
ja, Elon Musk då, han är bra som han är och han är riktigt conman och han ska rädda haven då med fejkat valbajs då, och det kan man ju tycka att det borde ju få en och annan att ta sig för pannan liksom och tycka att det här verkar väl dumt alltså. Ja. Sådär, det är koldioxidfällor och såna här grejer och ja, det gäller att hålla igång lite grann på den kanten också för de som inte, de här 80% då som absolut vägrar att bry sig om någonting annat än fredagsmys på svensk television och på Bingolotto och Mello och de här prylarna alltså. Jaha, och det är dags att sätta immaterialrättsliga aspekter på semlor och lussekatter och kanelbullar och de kan få EU-skydd nästa år. Och ja, patentsemlor alltså, vilken lycka för alla svenska bagare. Och det är tur faktiskt att EU visar kraft och beslutsamhet i viktiga frågor nu, får vi då säga lite torrt. Men ja, hur är det egentligen det här med immaterialrätten alltså? Är det någonting som är det bra? Har det gynnat samhällets utveckling? Väldigt mycket. Och det finns till och med varumärkesprofessorer då. Det är fantastiskt. Det är en bra titel i vad som komma skall. Det får ju en sån får ju faktiskt att ja, en professor i planekonomi, det framstår ju som ett veritabelt geni. Alltså en hög intellektuell prestanda på en sån. I jämförelse alltså. Mm. Kreditjurist är en annan fin grej också. Det måste vara liksom prylen och stoltsera med. Mm. Ja, ja. Det är, ja. Tro, försoning och ständig entusiasm. Världen hedrar Desmond Tutu. Ja, vi lämnar ju Desmond Tutu tycker jag, för det är vad det är. Och ja, talibanerna däremot har upplöst den kommission i Afghanistan som överser valprocesser i landet, rapporterar AFP. Enligt en talesperson för talibanerna, Bilal Karimi, finns det inte längre något behov för sådana kommissioner att finnas eller verka. Visst är det något med dessa val runt om i världen faktiskt. USA, Burma, Myanmar, Vitryssland, Belarus, Kina, Afrika och så vidare. Så här. Och kommissioner, organisationer som förespråkar demokrati. Alltså det är fantastiska sådana här. Men inte helt sällan ertappade med någon form av så att säga, moralisk småaktighet skulle vi kunna säga. Så håller vi oss lite på mattan i uttrycket i alla fall. Och typ SIDA då, FN och EU och här. Alltså det verkar ju lite mönsterbetonat. Och ändå, och de här organisationerna i sin tur då, de verkar ändå ha någon form av anknytning till Arsenalsgatan 8, ser de också i och med de här globala företagen då som finns där. Eller är det inte så? Är det på något annat vis? Vad är det andra nyttotagare som vi inte ser, sådana här dolda rymdödlar kanske? Eller judiska Rothschild-konspirationer eller något sånt där? Nej, jag vet inte. Jag bara undrar alltså. Så. Ja. Osäker. Jag frågar åt någon annan helt enkelt. Ja. Jaha. Det kan ju vara så att det inte behövs några fler sådana här nu. Det kanske ska vara så att det är en röst per skalle och det är på plats. Och det är ID-handling som gäller. Kan det vara så? Vem är det som har satt upp telekominfrastrukturen där förresten? Ja, jag vet inte faktiskt. Någon är det ju i alla fall. Och en isande kall julkram från Putin, säger då Jenny Norberg, är en grej värd att nämna. Och jag vet inte, jag har ju lagt rätt mycket tid på korrespondens med den här donnan, men det skar sig allt mera i dialogen. Kan man säga att resonansen blev till dissonans med tiden. Och jag har lite svårt faktiskt att se hur hon ska hantera det här. Och det kan inte vara så roligt för hennes vidkommande helt enkelt. Mm. Det är nog helt enkelt jämmer och elände som står för dörren i den meningen. Det vågar jag nog påstå. Och först ska europeerna frysas genom vintern för att åse ryssarna rycka närmare kontinenten. Det som man väntar då, tycker hon då. Men jag är inte riktigt säker på att hon... Ja, det där är jävligt dumt sagt alltså.
Ja. Och det är väl inte så att det är ryssarna som håller igen på utbudet, va? För egentligen så är det väl bara att släppa på Nord Stream där. Så är det väl. Ja, men att skylla gasprishöjningarna på ryssarna, det är väl lite magstarkt ändå, va? Det är väl sanktionerna i så fall, eller är det inte det? Ja, men det gäller att få ihop det här alltså. Vilket orsak och vilket är verkan? Vad kommer först i de sammanhangen? Det måste man klara ut för sig själv helt enkelt. Ja, och vi har haft många, så att säga, lediga dagar nu, hela två faktiskt då, och det kan man ju minnas i de här lägena, och när då den här, vad heter han, David Eberhardt, va, börjar snacka om att vaccinpass och åtgärder är hysteriska och onödiga i Expressen alltså. Det är CNNs strategiska partner vi snackar om. Hur kommer det där sig egentligen? Hur kan det bara bli så? Har de slutat med opinionsbildningsintresse och såna grejer? De håller inte på med det. De håller på med vad? Det är ingen som vet vad de håller på med. Nej, i så fall så kan det kanske stämma då faktiskt. Det är väl inte sådär. Ja, det må ju vara som det. Som sagt, vi redovisade här för leden då att den här situationen i Xi'an där, det är, ja, i nu nedstängda Xi'an då, ett globalt servicecenter. Ja, Ericsson India finns där, ja. Det handlar inte om att exponera någonting det här med nedstängningarna där och covid och att det är samma företagsintressen som i Gensaxen och AstraZeneca och Tedros och så. Det handlar inte om det alls alltså. Då vet vi det. Då vet vi det om ni inte gör det. Som sagt. Och ja, 13 miljoner staden är alltså nedstängd då som faktum då, om det nu är så eller inte, det vet ju inte vi, men vi, ja, kan man säga i alla fall nu så där. Jaha, och NATO är vad det är, och ja, det var nazister som hade tagit över ledningen i Ukraina, påstod Vladimir Putin här för några dagar sedan, och det kan man ju tycka låter lite dramatiskt, men ja, hur var det där med nazisterna och loggan och ABB och Thule-sällskapet och Anna Närbe och Sven Hedin och Himmler och så vidare. Hur var det här egentligen? Det där med Himmler är intressant alltså, vad han tog vägen. Det är en konstig pryl helt enkelt. Tids passande helt enkelt. Man kan också säga så här att det där med Patton är också latcho alltså. Han behöver ju inte ha varit så jävla naiv alltså. Han kan ju till och med åka dit för att hämta någonting på Hörningsholm. Och när han hade hämtat det och levererat det så blev det som det blev. Det lär visa sig, för det finns garanterat underrättelsehandlingar i den frågan. Hys inga tvivel. Hys inga tvivel om det. Det är helt säkert. Jaha. Och ja, vad ska vi säga? Det här med vårdpersonalen och vad som får göras och inte göras. Det här är som sagt till syvende och sist kokar det ner till det svenska rättssystemet. Vad är okej att göra och inte okej att göra. Och sen om lagarna överensstämmer det eller inte, det är någonting som visar sig då, och därefter får man agera utifrån det. Är det så att lagarna inte återspeglar verkligheten, ja, då är det ju så, då får de ändras. Så. Det är inte mer än det. Det är inga heliga kor som får leva på det viset helt enkelt. Och ja,
Vi har ju en situation här hemma också. Det handlar om att restriktionerna inte längre är någonting som bara är om folkhälsa, tycker man då i Expressen. Igen här alltså. Och det är ju inte så att Expressen har bytt ägare eller fått nytt ägardirektiv. Jo, kontrollen är ju annorlunda. Det är uppenbart alltså i de här sammanhangen. Och nu går det här in på en annan bog i så mått då. Det är också en bra grej att minnas nu. Och ja, det blir bara som det blir nu. Och som sagt, den här Haiby-affären, den är vad den är. Och det är en annan väg in i det här med rättsrötan. Faktiskt. Det är ytterligare serier om kungafamiljen, eller tv-program om kungafamiljen i det här, som inte heller smickrar Sachsen-Coburg-Gotha på minsta vis. Och vad ska man säga, det återspeglar en inte obetydlig moralisk tvivelaktighet förekommande i de här kretsarna också, naturligtvis. Och det här kommer bara att bli värre. Bara att bli värre. Och det kommer inte att bli bättre av det brittiska kungahusets inblandning i det här med Maxwell. Det är bara så. Det är också helt givet. Och gubben Robert Maxwells kopplingar då till MI6 kommer visa sig vara vad de har varit. Man kommer också med ganska stor sannolikhet börja någonstans i anslutning till andra världskriget där. Och var en hel del grejer sägs att MI6 var inblandat i någonting ute på Märskan alltså. Det flyger runt en massa grejer i luften på nätet. Fortfarande hemligstämplat av någon anledning. Det handlar om Claes Horn. Claes Uggla. Göteborg. Ja, det var konstigt. Det har ju naturligtvis aldrig klarlagts vad det var för någonting. Som så många gånger i svenska utredningar. Med oberoende utredningsdirektiv. Svenskt, Stockholmsbyråkratiskt, som ingenting annat på hela planeten. Ja, det där är som det är, lite tråkigt kanske. Jaha, och ja, vad ska vi säga nu här? Justitiedepartementet är där som har hand om tillsynen över Ericsson. Som har sagt att Ericsson har brutit mot den här överenskommelsen då. Vilket gör då att nu tar man fram ordentligt istället. Nu kör vi på det här sättet istället. Nu håller ni bara käften, annars blir det alternativet som ni inte ville vara med om istället. Så nu hålls det käften då, kan man säga. Och man håller på med så antitrustundersökningar när det gäller Apple och Google då. Och nu kan de inte hålla på så mycket med dem. För de har inga pengar, alltså amerikanska justitiedepartement, säger man. Men kontrollen över Ericsson har man ju kvar. Och Apple har ju börjat bråka om det här med licensavgifter. Och förlorade en licenstvist just tidigare. Så här. Men den här gången kommer de inte förlora. Det kommer de inte göra, det tror jag inte. Och som sagt, vem är det som sitter på vad här egentligen? Vem bestämmer egentligen allting? Det måste man tänka på. Fantastiskt bra alltså. Ja, och den här brittiska drottningen då, Sachsen-Coburg-Gotha, eller Elisabeth den andra där. Och ja, det är Windsor heter de ju numera, men de hette Sachsen-Coburg-Gotha innan de bytte namn då, 1917 har jag för mig det var. Beväpnad man griper nära drottningens julfirande, och det kan man väl tycka är lite märkligt kanske. Och ja, vad är det man vill säga egentligen här? Det är ju lite konstigt. Lite märkligt kanske. Eller inte. Jaha. Ja. Och ja, det är dagar kvar till det här stora nedstängningsförbudsnedbrytningstralla i England. Alltså, Boris Johnson gråter tårar. Störtfloder bara.
med krokodiltårar. Eller inte så kanske. Ja, och är det många som tror på det här fortfarande? Ja, det är ju tyvärr några stycken, men det blir i alla fall bättre numera. Jaha, och svenskt sjukhus spelar nyckelroll i vaccinstudier då. Och ja, Sörmlands flagga då är duktiga på vaccinstudier, höll jag på att säga. Men säger Lars Rombo, professor emeritus vid infektionskliniken på Mälarsjukhuset. Och han har varit knuten till Umeå universitet i Wallenbergstiftelsen. Alltså, och WHO Tedros har lite grann att göra med det där också. Så ja, som sagt, förhoppningsvis spelar en viktig roll i vaccinstudierna som presenterades tillsammans med USA. Ja, är det inte fantastiskt hur vilka framträdande roller som svenska företag kan ha i de här riktigt stora sammanhangen? Det tycker jag är fantastiskt. Jag tycker det är tjusigt. Bra liksom, tryggt på något vis. Sådär. Jaha, och ja, det här med militären anklagats för sexuellt våld som vapen. Vad är det där för någonting egentligen? Vad är det där för någonting? Vilka effekter skapas av vad och hur? Alltså, tänker man igenom det där så... Eller rättare sagt, vi har råd er att tänka igenom det där. Vad som är rimligt då liksom? Det är ungefär som man gör eldöverfall på en fordonskonvoj på en väg då. Ja, när de har passerat en viss punkt, då blåser man av reträtten helt enkelt, och sen blåser man det framför dem också. Så, och så stänger man in den, så står den still och har sig där. Det kan mycket bättre att ge sig på den där då. Det är ingen risk om det var så här att då skulle man inte ställa ut ett par kärringar. Ungefär som man åtlar en mat för vilda djur alltså. Det skulle man inte komma på. Nej, man vet ju inte. Det är ju som det är liksom. Den där storyn är någonting som inte bär trovärdighetens prägel i allt för stor utsträckning och omfattning. Ryssland flyttar 10 000 soldater från Ukrainas gräns. Det är inte som Jenny Norberg säger att de har skickat dit då, och vad hon nu drog till med. Om det var 145 000 eller om det var 500 000 eller var något helt... Ja, men och det måste ju hon veta också. Att de här siffrorna som hon drar till med, det är ju den jävla skiten. Har ingenting med verkligheten att göra. Och ändå så gör hon det. Varför gör hon det för? Vill hon göra så? Vill hon framstå som nians jävla stolpskott och idiot? Tror jag inte. Tror jag inte på. Nej, faktiskt, det gör jag inte. Ett problem nu i julhelgen här, det är att färre åker fast för rattfylla. Det är ett problem alltså. Och det är nämligen att man inte haft lika mycket kontroller. En liten del av det är att man inte haft lika mycket kontroller. Det är alltså ett problem när ingen åker fast för rattfylla. Det stora problemet är alltså inte att folk kör onyktra och kör ihjäl folk. För det hade man ju redovisat hur många det var då istället. I de här sammanhangen. Nu redovisar man den omvända statistiken istället. De som inte har varit med i olyckor och som ja, bevisas vara rattfulla. Liksom, alltså vad är det här för någonting? Hur kommer det att det har blivit så bakvänt upp och ner? Kanske det är för att visa att det mesta kanske tidigare har varit beskrivet baklänges upp och ner. Och att det är helt okej att skriva liksom att tänka fritt är stort, men att tänka rätt är större än det som är gränslöst, eller vad som är gränslöst. Alltså, när man har tvistat huvudet på människor i den omfattning att de faktiskt tar det där för en gällande sanning, ja, men då är det illa. Och det måste man förstå. Kanske det är poängen, den pedagogiska poängen med det här. Kanske det är själva optiken i en del av det här. Det kan vara så faktiskt. Det behövs ta lite små tuggor mellan varmen också. Låta käkmusklerna vila lite grann. Så. Ja, faktiskt. Det är bra. Och ja,
protesterna i Sudan. Militär har blockerat internet. Det är som det är naturligtvis. Och får tas för vad det ska tas för med en gruva salt här alltså. Och kungen i hoppfullt jultal, utvecklingen går framåt. Fantastiskt. Och vi är väl strax tillbaka på julafton. Inte riktigt än, men snart är vi på julafton igen. Och ja, vad ska vi säga? Det här med Ukraina, det kommer ju naturligtvis att bli fantastiskt färgrikt närmsta veckorna här. Fram till det här mötet. Det kommer ju bli ett jävla sprattlande i alla möjliga led och riktningar. Nu gräver man djupt tunnelbanan i Stockholm. Och 18 nya stationer ska komma till då. Och ja, alltså på 100 meters djup alltså. Det är ganska långt ner. Finns det inga våningar däremellan, tror du? De här tunnlarna vi snackar om skulle exponeras. Kan det vara någonting som har med det här att göra, tror du? Kan det finnas många tunnlar i Stockholm? På olika nivåer. Olika system. Kan det vara så redan? Tänk dig ända ner på 100 meter. Det är långt ner. Ja. Men speciellt. Var det inte sådana där på Sagan om ringen, den här Bilbo Hobbit-trilogin senare? Var det inte några sådana där grejer som grävde liksom tunnlar i marken som såg ut på något konstigt sätt? Var det inte så? De bygger tunnlar som kunde transportera saker som inte syntes. Var inte det konstigt att det bara så där liksom? Vem fick de den idén ifrån eller så? Kan det vara något sånt kanske? Jag vet inte. Kanske finns det sådana här redan, eller har det funnits det? Eller? Ja, inte just den här djur. Alltså, det behöver inte vara. Det var inte så jag menar. Utan... Ja, ja, men ni förstår säkert ungefär vad det rullar åt för håll. Och dit kommer det garanterat att luta. Helt säkert. Jaha. Och som sagt, kollegor på myndigheten grät av förtvivlan alltså. Ja, det här med ekobrottsmyndigheten och den verksamheten som bedrivits där, den är väl vad den är kort sagt. Och den här andra åklagaren som åker nu här, eller fick flytta på sig här, som tillhörde då det här med internationell brottslighet och så vidare. Det var ju ett personalproblem också. Det var ett personalproblem med den här löken också då. Chefsåklagaren Stefan Lundberg då i de här sammanhangen. Vad är det där för jävla lirare liksom? Och hon, nya chefen där som blir osams med hela personalen. En hel personal som har betett sig så jävla oskickligt. Så ja, Riksrevisionen som är tvungen att göra sitt jobb för första gången någonsin är tvungen att säga, ja, det är väl liksom lika bra att lägga ner det här mer eller mindre. Ja. Och hon blir osams med hela personalen, obegripligt, världens bästa personal, på att inte åtala folk för någonting och inte göra varken det ena eller andra på rätt sätt. Det är ju verkligen sensationellt. Hur kunde det bli så? Ja, handlar om svenska rättssystemet. Det handlar om Stockholmsbyråkratin. Det är ta med fan inte kärnforskning det här nu. Det är exponering. Det är optik. Det handlar om att skapa opinionsbildningsmässiga effekter. Det handlar om det moderna kriget. Det handlar om informationshantering. Det handlar om att det är den största delen i det här. Ekonomin, den är vad den är. Den har vi pratat om, den kan ni. När det gäller den kinesiska militära verksamheten så är den marginell till sin betydelse i de här sammanhangen. Det finns ingenting att diskutera i så mått. Och ja, vi kommer väl till julafton och vad ska vi säga, vi har gått tillbaka. Mali förnekar närvaro av ryska legosoldater och så vidare så här, och det här är lite speciellt helt enkelt. Och det blir ju mycket så här på slutampen på året såklart, så är det ju. Och Ericsson stämmer Apple i 5G-tvist och ja, nu är det vad det är, kort sagt. Det kommer att bli, alltså, vem är det som bestämmer i de här sammanhangen? Vem är det som sitter som kärna? Vem är det som kontrollerar telekominfrastrukturen? Vem är det som kontrollerar kraftförsörjningen över stora delar av planeten?
Hur kommer det sig att andra länders regeringar, statschefer, har varit så imbecilla under så lång tid med så mycket till men för den egna befolkningens bästa och för att gynna de här svenska globalistintressena? Hur kommer det sig? Är det en slump? Eller är det en konsekvens av institutionaliserad korruption? En konstitution i ett land, eller ett land vars lagar och rättssystem möjliggör den här typen av beteende utan utkrävande av ansvar för någon part. Allra minst de inblandade nyttomaximeringsintressena. Kan det vara så jävligt? Går det att skita i de här sakerna? Kommer resten av världen att skita i de här sakerna? Vad kommer resten av världen säga att om de ser att vi inte bryr oss om de här sakerna? Kommer de tycka att vi är rätt så bra och pålitliga typer som inte främst ser om vår egen plånbok? Utan vi faktiskt går att lita på i större sammanhang än så. Vi har lite vidare perspektiv än bara den snöda egennyttans altare. Maskerad som solidaritet. Är det inte så? Jag tror det är så. Och jag vet att allt fler också tror att det är så. Det här kommer att bli bra. Det är ingen snack om det här. Alla kan se det här nu. Alla ser det inte. Alla vill inte se det. Men det är i alla fall så. Det är vad som måste komma och det är vad som kommer. Vi kommer att få ett fantastiskt 2022. Det är helt säkert. Det är helt säkert. Men det kommer en del annat längs vägen. Så är det. Det är omvälvande tider som står för dörren. Och med det så tror jag att vi har kommit igenom det första myset den här veckan. Och det är ju fantastiskt i sig. Och ni ska ha det största av tack. Och återigen, det är fantastiskt att se hur bra allt funkar, fast jag inte får vara med på Facebook och leka, utan det leker sig själv på Facebook, precis som det ska vara. Det är inte konstigare än så, det här spelar sig själv. Ni är fantastiska och jag är så tacksam över att få vara med om det här tillsammans med er. Och med det så önskar jag härskapet en god fortsättning och sen så, ja, om inte något jättedramatiskt händer så hörs vi naturligtvis på onsdag med ytterligare ett mellandagsmys. Och med det så önskar jag er trevlig fortsättning och god kväll.